Hallå där! En helt ny Volvo-modell ska vi visa första bilderna på i det här avsnittet från tidigt 80-tal. En lyxbil från Volvo, sa Christer. Och så ska det handla om ett kärt ämne idag. Det var det även då, nämligen A-traktorer och EPA-traktorer. Ska de förbjudas? Vad ska det vara för regler som gäller? Vilka var de populäraste att göra om den gången bland tonåringar? Ja, det ska vi berätta i det här avsnittet. Där testbilen är en liten dieselsnurra, höll jag på att säga, från Italien. Fiat Ritmo Diesel, som var prismässigt satt så att den skulle kunna konkurrera med Golf och Passat i Sverige. Hur gick det med det då? Pirat och original ska det handla om, och så ska Georg Hansson prata om hur man gör den säkra omkörningen, om det nu finns någon sån. Taklåda för last på taket. Ja, visst är det bra de få gångerna per år när man behöver det. Men vad gör man under resten av året av taklådan då? Ja, varför inte använda den som segelbåt, segeljolle? Det tipsar vi om i det här avsnittet, som alltså hade premiär 1981, och nu är det dags för nypremiär. Nu kör vi! God kväll och välkomna till Trafikmagasinet, konsumentprogrammet om bilar och trafik. Idag ställer vi frågan, är det rimligt att 16-åringar med ett enkelt teoriprov ska få köra tunga lastbilar? Den här frågan är motiverad i och med att allt fler 16-åringar byter ut sin moped och motorcykel emot EPA-traktor. Vi ska ge tips hur man med en liten bil ändå får med mycket bagage. Vi ska konsumentgranska Fiat Ritmo och vi ska titta på säkra omkörningar i den mån det nu finns några sådana. Men först alltså om EPA-traktorn. Fordonet som dök upp efter andra världskriget, då som en ombyggd lastbil i avsikt att ersätta riktiga traktorer som det den gången var brist på inom jordbruket. Och fortfarande 1982 så finns det ett fåtal EPA-traktorer som fortfarande används som det var tänkt. Men de allra flesta, omkring 4000 enligt uppgift, körs nu av tonåringar. EPA-traktorn som var glömd har återuppstått och blivit ett sätt för 16-åringar att köra bil. Och kraven då? Ja, ett traktorkort räcker, det vill säga ett teoriprov. Några körlektioner behövs inte. Och efter teoriprovet så är det bara att styra ut i trafiken, och det är det som har väckt kritik. Pengar har du lagt ner på den? Svårt att säga, men omkring 14 000. Med inköp jag har lagt ner. Det här var en av deltagarna vid en stor träff för EPA A-traktorägare i Borlänge i somras. Och vi ska kanske börja den här utflykten i traktorernas värld med att klargöra skillnaderna mellan en EPA-traktor och en A-traktor. Ja, en EPA-traktor är ett fordon som oftast körs av 16-åringar med traktorkort. Och det finns två olika sorters EPA-traktorer. Det ena det är EPA-traktorn, och den har stum bakaxel och utväxlingsförhållande 10:1 och har en hastighetsbegränsning på 30. Det andra sorten, det är A-traktorn. Den får ha fjädring, men då har den precis som mopeden här, maximerad hastighet. Sen så, man sitter ju alltid varmt och skyddat i dem, och man kan använda dem året om, som man inte kan göra med mopeder och motorcyklar. Du tycker alltså att det är bättre att en 16-åring sätter sig i en EPA än i en, eller på en lätt motorcykel?
Ja, jag personligen gör nog det. Klart är väl att en 16-åring som kör en EPA är bättre skyddad än en 16-åring på motorcykel. Men är de en fara för andra trafikanter? Den nya förordningen om A-traktorer, EPAns efterträdare som kom 1980, medförde att bland annat såna här stora lastbilar dök upp, ombyggda till A-traktorer. Är det verkligen vettigt att 16-åringar ska få köra såna här stora fordon efter enbart ett teoriprov? I och för sig tycker jag inte att det är så farligt. De går ju inte fort. De kör ju bara 30 med dem. Och då tycker jag faktiskt att då är det okej. Och sen är det faktiskt en härlig känsla att sitta och köra en som är stor, faktiskt. Det finns ingen statistik, åtminstone ingen som vi fått fram, som pekar på att de här EPA-traktorerna skulle vara speciellt olycksbelastade. Men från EPA-åkarhåll så menar många att hårdare krav kan ställas på EPA-förarna. Efter det obligatoriska teoriprovet tar det tid att mogna fram till en omdömesgill förare. Ja, nu känner jag det. Men när jag tog körkort då, så var det ju bara teori, så att när jag klarat det provet var det att sätta mig och köra i trafiken. Aldrig kört bil förut. Då känner jag mig inte mogen. Så att det systemet tycker jag är fel. Skulle få köra lite i alla fall innan man sätter sig en sån här. För det är ju samma sak som en bil, fast det går saktare. Fast traktorerna går långsamt så får nog de EPA-intresserade vara beredda på att deras fordon ständigt kommer att vara omdiskuterade. Och det ligger väl underförstått i den här devisen. Gör ett idag, imorgon kan det vara olagligt. Ja, det har hänt en hel del sedan Staffan Husar gjorde det här reportaget i somras. Och längst har kanske trafiknämndens ordförande i Sala gått, Ronald Nilsson. Han har uppvaktat kommunikationsministern och kräver förbud för 16-åringar att, som det är nu, utan någon utbildning, köra tunga fordon. Fordon som kan väga en 8-10 ton. Varför vill du gå så långt? Ja, först så vill jag väl säga det som ett klarläggande att jag är inte mot brukaren av den här traktorn. Jag vet att den är nödvändig för näringslivet som sådan och därför han har kommit till. Men det är reglerna för brukarna som jag har vänt med. Och framförallt då så är det ju då ändamålet med traktorn. Den är avsedd att vara ett arbetsredskap eller ett dragredskap som ett komplement till jordbruk, småindustri, entreprenadfirmor etc. Men det har den inte blivit. Utan den har mer och mer trängts undan på det här området och kommit ut nu hos ungdomen. Som tycker att det här kan vara en ersättning för en moped. Och med all rätt så vårdar de den här och sköter den och tycker att det här är ett bra fordon att färdas i. Men då kommer vi in i en bild som för våran del och från polisens och allmänhetens sida så tycker man att det är ett nöjesfordon som har kommit ut i trafiken. Och som utgör ett hinder för trafikanter. Och i viss mån kan det äventyra trafiksäkerheten. Men det jag särskilt vill vända mig mot det är just att de här unga människorna här må vara att de har bra reaktionsförmåga och allt så. Att de saknar kompetensen, den rätta kompetensen för att köra sånt här tungt fordon. Det är ändå en lastbil som vi ser här. Det är en traktor men den är nästan som en lastbil med få undantag. Och det menar jag att det är inte till fyllest med sån dålig utbildning som ett muntligt eller teoriprov för att sen sätta sig vid ratten här. Det kan inte jag acceptera. Men vet du att det händer olyckor med de här eftersom du vill förbjuda dem? Eller vill förbjuda den här kombinationen så att säga? Ja, jag vet, jag kan inte redovisa någon direkt statistik här nu. Men jag vet att det förekommer olyckor. Och det har väl varit någon dödsolycka också. Men det är inte det jag direkt kanske ska rida uppe på. Men har du ingen förståelse då för att 16-åringar sitter väldigt trygga och skyddade i den här? Mer skyddade än på en motorcykel? Ja, det kan jag ha förståelse för. Att köra motorcykel är väldigt svårt. Och det är klart att sätta sig i en sån här bil, det är ju intressantare också. Det här är ett bekvämt fordon. Det är ett intressant fordon. Vad säger du, Rickard Kvick? Du är medlem i EPA-klubben och vi såg det i reportaget tidigare. Har du ingen förståelse för det här? Är det verkligen lämpligt att man som 16-åring utan någon praktisk utbildning ska få krypa upp bakom ratten och köra iväg här? Självklart inte. Vi har ingenting emot att man inför ett bättre körkort för EPA-erna och A-traktorerna. Och det ska man komma ihåg, men jag tycker det är helt fel att förbjuda dem. De ska få finnas kvar, för jag tycker det är väldigt bra intresse. Idag klagar ju alla på ungdomen att de inte har något intresse, men vi har intressen.
Och då vill somliga förbjuda det, ta från oss vårt intresse. Varför kan inte jag förstå? Men förstår du inte kritiken som säger att ni är farliga för medtrafikanterna när man utan utbildning kommer i ett sånt här tungt ekipage? Jo, men vi skulle ju ha bättre utbildning. Och ekipaget som sådant är ju inte något annorlunda än en vanlig traktor. Hastigheten får vara högst 30 km i timmen, men handen på hjärtat, visst går de ju fortare ibland. Det vet väl alla, det vet polisen. Har du heller inte förståelse för det? Jag kan bara säga så att enligt lagen så ska de inte gå fortare än 30. Och gör de det, så då bryter de mot lagen. Och då finns det ju redan straff för det, va? Det är precis som en bilförare som kör för fort. Kör över hastighetsbegränsningen. Och det blir det också straff. Vad säger Ronald? Du är också polis, har erfarenhet. Går de 30 de här eller går de mer? Jag vill uttrycka det så att efter ett tag så tror jag även för en EPA-traktorförare att det blir intressant att försöka få åka lite grann fortare. Och tyvärr så är det ju så vid de kontroller vi har gjort. Vi har inte resurser vid polisen att ständigt ligga på och kontrollera de här fordonen. Men vi slår till då och då. Och då har vi träffat på de som är trimmare. Och de är trimmare på ett sånt sätt så att det är väldigt svårt ibland att upptäcka det. Det är finurligt. Hur fort går de då till exempel? Ja, jag har tagit traktorer som har gått ungefär 90-100 km. Är det här ett allvarligt problem som du ser det? Det kan bli det om inte vi gör någon, om vi inte vi stryper åt det här och kräver ett annat kanske körkort och större krav på de som sitter bakom ratten här. Vad säger du, Rickard? Kommer det att bli fler såna här traktorer på vägarna i fortsättningen? Ja, det tror jag nog, eftersom det är ett mycket bra fordon att ta sig fram med och de är säkra. Och de går sakta, men de är ju säkra då. Det här fordonet har inte mycket gemensamt med efterkrigstidens EPA-traktorer som var en ersättning i jordbruket under en tid när det var brist på riktiga traktorer. Ungefär lika mycket som 8 personbilar väger lastbilen, runt 8 ton, men för det behövs alltså ingen körutbildning alls. Ett teoriprov, ett traktorkort är allt som behövs. Och med traktorkortet i hand är det sen bara att klättra upp bakom ratten och styra ut i trafiken bland de andra fordonen. Men kan då det här vara rimligt? Det undrar alltså kritikerna som blir allt fler. Och hos kommunikationsministern funderar man också sedan en tid på den här frågan. Ska 16-åringar få köra tunga lastbilar utan utbildning alls? Vi beklagar bildstörningarna i det här inslaget. Ja, att frågan om EPA-traktorer är kontroversiell, det har vi fått åtskilliga bevis på under inspelningarna av det här programmet. Typiskt att allt som är kul ska förbjudas, så säger en del, medan andra som har kontaktat oss säger så här: det är vettlöst att tonåringar ska få köra 10 tons lastbilar. Och hur det nu blir med den här frågan, det återstår att se. Idag så ska vi inleda en ny serie inslag med tips i trafiken. Tips som vi hoppas ska minska irritation och prestige. Kanske självklara saker tycker någon, men här är i alla fall Georg Hansson med dagens inslag. Idag har jag tänkt att ta upp en del om omkörningar. Man säger ofta att omkörningar de är farliga. Men gör man en omkörning på rätt sätt, planerar den på rätt sätt och genomför den på rätt ställe, ja, då bör det inte vara några problem. Det kan vara mer eller mindre svårt kanske beroende på hur vägen ser ut. Men om vi tittar här i en vänsterkurva så kan jag ju utan att behöva gå ut allt för mycket i vägen titta förbi lastbilen och få fri sikt och därmed göra en ganska riskfri omkörning. Om vägen svänger till höger, linjemarkeringen här säger ju ingenting om att det är olämpligt att göra en omkörning. Och går jag ner till höger om lastbilen,
ja då ser jag ganska bra förbi den och ser att det är fritt framåt. Men vad jag inte ser däremot, det är den röda personbilen som i det här läget är skymd utav lastbilen. Så ska jag göra en omkörning i en högerkurva, då gäller det att vara extra försiktig. På en sån här rak och fin väg där lastbilsföraren blinkar till höger, där brukar vi ju säga tack snälla chauffören för att du blinkar åt höger så jag kan komma förbi. Men det är ett farligt resonemang. Och det är ju inte säkert att föraren menar på det viset. Och det gör han inte här. För vi ser ju att längre fram på vägen är det en parkeringsficka. Och det är där lastbilen tänker köra in. Om jag nu skulle göra en omkörning i den här situationen så skulle det kunna få väldigt tråkiga konsekvenser. För jag ser ju inte den mötande bilen i det här läget. Så därför, även om lastbilsförarna är väldigt hjälpsamma mot oss, så ska vi aldrig lita på en högerblink, utan det är alltid jag själv som förare som ska avgöra om det är lämpligt att köra om eller inte. Och jag kan göra omkörningen på ett bra och riktigt sätt. Och så har Volvo kommit med en ny bil, kanske den enda svenska bilen under hela 80-talet, eftersom Saabs nya bil tas fram i Italien och det är i samarbete med Lancia. Eller hur, Christer? Ja, det är riktigt. Den här nya Volvon som kallas 760 har man tagit fram helt och hållet inom Volvos egna väggar så att säga. Och den bygger i stort sett på tidigare komponenter ifrån äldre Volvo-vagnar, även om man givetvis har förfinat detaljerna en hel del. Men det här är en dyr bil. I sitt grundutförande så kostar den omkring 100 000 kronor. Och då kan man naturligtvis undra varför Volvo inte bygger en riktig folkbil istället för en lyxvagn. Men för att en billigare bil verkligen ska bli lönsam för en bilfabrik så betyder det att man måste göra den i väldigt stora serier. Och Volvo har alltså istället valt att göra en lyxbil i ett relativt färre antal bilar och därmed tjäna ungefär lika mycket pengar som om det hade varit en billigare bil i större mängd. Och det kanske betyder att vi får glömma folkbilen från Volvo helt och hållet. I varje fall så tror inte jag att Volvo någonsin kommer att bygga en riktigt billig bil, alltså den där riktiga billiga folkbilen. Men den saken är ju helt klar att man tänker nog inte nöja sig med att hålla 760-serien som bara lyxbil. Utan jag tror att inom något år så kommer en efterträdare till 240-serien och då har man alltså samma modellprogram som med 240- och 260-serien idag. Olika motorer i samma kaross och olika utrustning. Men varför släpper man då inte ut den billigaste varianten först? Ja, det är väl helt enkelt så att 240-serien har ju fått en ansiktslyftning så sent som förra året. Och det är en bil som idag säljer mycket bra både här hemma och utomlands. Dessutom så får man ju en tid på sig att tillverka den nya karossen i lyxupplagan, det vill säga 760-serien. Men finns det då marknad för en sån här dyr bil kring 100 000 för den billigaste? Ja, det finns alltid marknad för dyra bilar. Det hamnar ju framförallt hos folk som har pengar och då spelar det kanske ingen roll med priset. Det är ofta tjänstebilar och sådant det handlar om. Dessutom så kommer den här bilen inte att tillverkas i några större serier. Man räknar ungefär 10 000 bilar per år och det är inte så speciellt mycket. Om vi sen räknar med att det går åt 250 bilar utav de 1000 som ska säljas i Sverige bara till återförsäljarna, så betyder det att varje Volvo-handlare kanske säljer 3-4 sådana här 760-bilar. Och det betyder ju också att det är rätt snålt om dem i trafiken. Och med det lämnar vi Volvo 760 för den här gången, men vi ska återkomma med en utförlig konsumentgranskning längre fram. En italiensk bil har vi konsumentgranskat idag. Det är Fiat Ritmo i dieselutförande. För dieselalternativet har kommit att bli allt mer intressant. Ritmo? Ja, det lär betyda rytm på italienska. Men så särskilt mycket har det inte svängt om den här modellen. I varje fall inte här hemma i Sverige. Möjligen kommer det att göra det, för det här är nämligen en snålmodell, en ekonomiversion. En dieselmodell av Fiat Ritmo. Men det är inte bara ekonomi när det gäller bränsleåtgång. Också inköpspriset ligger 1000 lappar lägre än värsta konkurrenten Volkswagen Golf. Ritmo Diesel är precis som den vanliga modellen framhjulsdriven och har en tvärställd fyrcylindrig motor på 55 hästkrafter över framhjulen. För att vara en liten bil på knappt 4 meter så måste man konstatera att innerutrymmena i Fiat Ritmo är riktigt bra. Utrymmet fram räcker väl till även för de extra långbenta
och det utan att utrymmet bak blir direkt lidande. Men instrumenteringen är inte direkt vad man hurrar över. Reglagen är fnuligt små och funktionen inte den allra bästa. Det är till och med lätt att ta fel. Däremot är friskluftsanläggningen ovanligt bra. Fast på värmesidan är det sämre. De här reglagen ser väldigt vetenskapliga och fina ut, men de försvårar egentligen bara inställningen. Man måste vrida separat för värme och friskluft samt reglaget för luftströmmen upp och ned. Visst är det väl bra att bilarnas interiör består av eftergivligt material, men det ska väl i alla fall inte sitta löst. Någon kurs i italienska hittar man inte i handskfacket, men nog skulle det behövas. För titta här, på den här skylten måste man läsa på italienska för att förstå vad som sägs. Innertaket är av samma helgjutna typ som exempelvis Volvo, Saab och en del andra. Och solskydden, ja, de är infällda i innertaket. Också i baksätet är det riktigt gott om plats i Fiat Ritmo. Framstolarna är här inställda så att vår normalförare på 175 cm ska sitta bra. Och då, ja då är det ändå så här pass bra knäutrymme kvar i baksätet. Och det är ovanligt i en sån här småbil. Jämfört med konkurrenterna så har Fiat Ritmo, även om man inte gör vagnen till halvkombi, ett bra bagageutrymme. Tre stora resväskor och en mindre går in och det är bra för den här storleksklassen. Fiat Ritmo har en ganska mjuk fjädring, men den är inte störande gungig. Tvärtom så ger fjädringen en behaglig färd i bilen. Men ljudnivån kan vid landsvägskörning bli störande hög, och det trots att den femte växeln som är standard tar ner ljudnivån en hel del. I Sverige kommer Fiat Ritmo Diesel bara att säljas i det här utförandet med fyra sidodörrar och stor baklucka. Prestandan för Fiat Ritmo Diesel är klart sämre än för bensinmodellen. Från stillastående till 100 km i timmen behöver Ritmo Diesel 19 sekunder mot 13 för den vanliga bensinmodellen. Men de 19 sekunderna från 0 till 100, det är samma siffra som för värsta konkurrenten Volkswagen Golf Diesel. Ritmos prestanda räcker i alla fall till för en ganska skaplig omkörning. Det här är en fartökning från 70 till 90 med omkörning, och som synes är själva omkörningssträckan inte avskräckande lång. När det gäller en bils totala säkerhet är det mycket viktigt hur bilen uppför sig inom sitt prestandaområde. Det är därför vi gör det här provet. Vi provocerar helt enkelt bilen för att se var väghållningsgränserna går. Och för Ritmo Diesels del så finns det en hel del körsäkerhet kvar även när prestandan så att säga är utnyttjad. Och det, ja, det betyder körsäkerhet för dig som kör och skön säkerhet för dig som åker. På säkerhetssidan så kan vi också notera att Fiat Ritmo har stötsköldar istället för vanliga stötfångare. Så här ser de ut. Och de här stötsköldarna är gjorda i plast och tål småsmällar. Men småsmällar, och inte större heller för den delen, tål inte bensintanken, eller i det här fallet dieseltanken som ligger strax innanför stötfångaren. Bakvagnen på Fiat Ritmo är av en ganska gammaldags konstruktion. Den vita du ser här på bilden, det är en tvärgående bladfjäder. Och det är en konstruktion som många andra bilfabrikanter för länge sedan övergett. Dieselmotorn i Ritmo bygger i princip på en bensinmotor som tidigare satt i Fiat 124 Sport. Men topplocket av lättmetall är helt nykonstruerat. Motorn är fyrcylindrig och ger 55 hästkrafter. För den intresserade kan vi nämna att motorn är av typ virvelkammardiesel som ger en körkänsla väldigt nära en bensinmotor. Dieselmotorn matas av en fördelarpump och fyra insprutare som sitter i topplockets framkant. Grillen är sammanbyggd med stötskölden fram och kan lätt skruvas av när man vill komma åt något i fronten. Och härligt är att för en gångs skull på en modern bil konstatera att strålkastaren är av den gamla hedliga runda typen. Billiga att byta och ger bra ljus.
Bakljusen, de når man utifrån och de sitter fast med specialskruvar i plast. Glasen är lätta att ta av, men de är inte täta. Titta, här tränger smutsen in. Och vad värre är att det tränger också in fukt i själva bakljusarmaturen. Och fukten, ja, den kan ge kortslutning i bakljusen. Fästskruvarna av plast, de är heller inte lyckade. När vi skruvar tillbaka bakljusglaset, då gick de av. Ja, så ska vi titta på den ekonomiska biten av Fiat Ritmo Diesel. Priset är idag 48 400 kronor och den årliga skatten 460. Försäkringsklassningen är 2-12. På verkstadssidan börjar vi med ett komplett avgassystem som kostar 728 kronor. Och att få det på plats kostar 158. Sen ska vi titta på vad en framskärm kostar och den går på 463 kronor. Medan arbetet att få dit den kostar 396. En strålkastare kostar 191 kronor och arbetet att få den på plats 36 kronor. Ja, som summering på Ritmo Diesel så kan vi konstatera att Fiat tidigare inte haft det allra bästa ryktet här i Sverige. Men idag så har bilarna och modellserien blivit riktigt bra. Och faktum är att Ritmo, speciellt i dieselutförandet, är ett riktigt bra ekonomiskt alternativ mot sina konkurrenter. Framförallt som bränsleförbrukningen är låga 0,63 vid blandad körning. Och ja, Ritmo och Diesel skulle egentligen få en bättre chans än vad den har fått i Sverige. Nästa gång, det blir om 2 veckor det, då är Christer Glänning tillbaka med en konsumentgranskning av den här bilen som heter Subaru. Det är ett helt nytt japanskt märke i Sverige och det är en bil som skiljer sig på flera sätt. Bland annat tar den sig fram lite var som helst genom att den är fyrhjulsdriven. Och så ska vi titta på ett ovanligt grovt försök att lura oss konsumenter. Det här är 2 tändspolar. Tändspolen har ju till uppgift att ge högspänning till tändstiften. Den är en sorts transformator helt enkelt. De här båda ser ju väldigt lika ut, men den ena är en efterapning, ett falsarium som inte har det minsta med originalet att göra. Det är den här. Den är gjord i Taiwan där man helt enkelt köper in europeiska bildelar och kopierar dem. Och man drar sig inte ens för att stjäla originalets namn och har i det här fallet dessutom stämplat in Made in Germany, alltså tillverkad i Tyskland. Det krävs fackkunskap för att skilja efterapningen från originalet. Efterapningen, det är den här. Den har ljusbrun topp till skillnad från originalet som är mörkbrun på översidan. Dessutom fungerar kopian inte speciellt bra. Ungefär 10 kronor har svenska importörer betalat för produkten som sedan säljs över disk för 100 kronor styck till konsument. En vinst på 90 kronor alltså. Jag har pratat med Stig Håkansson på Konsumentverket och han ser det här som ett klart fall av vilseledande marknadsföring och kunden är i sin fulla rätt att kräva att köpet hävs, säger han. Däremot kan en missnöjd kund förstås inte rikta några krav på Bosch eftersom inte det här är en Bosch-produkt. Ljusbrun topp på förfalskningen alltså och mörkbrun på den äkta. Ja, det är inte lätt att vara konsument när så lite skiljer det äkta ifrån förfalskningen. Liten bil betyder som regel också begränsat utrymme för bagage, men det finns olika lösningar. Vi har tittat på några exempel, väl medvetna om att det finns fler på marknaden. Det är alltså ingen fullständig marknadsöversikt av bagagelådor som vi presenterar eftersom en sån har varit omöjlig att göra. Priserna, ja, de ligger från 1000-lappen och uppåt. Och med det här inslaget så är Trafikmagasinet slut, men vill ni så ses vi om 2 veckor igen. Tills dess ska ni ha det så bra. Vanligt takräck är ju en möjlighet, men nu finns det tillbehör som skyddar taklasten på ett bättre sätt. Det här, det är en transportbox avsedd inte enbart för skidor utan också för till exempel campingutrustning eller för hantverkarens verktyg.
Och här har konstruktören funnit ett användningsområde till. Locket kan nämligen lyftas av som vi ser. Och förser man locket med skacklar så kan det användas som pulka. Drygt 30 kilo väger den här lastlådan, också den av glasfiberarmerad plast. Eftersom Ford Fiestan får hela 75 kilo på taket finns det alltså plats för ungefär 40 kilo last. Något ökad bensinåtgång får man räkna med taklast. Den här lådan rymmer dubbelt mot bagageutrymmet på en Volvo 240. Men i kilo räknat så får man ändå nöja sig med 30 på småbilens tak, annars blir det överlast. Den här plastboxen kan också förvandlas, och den kan förvandlas just det till båt. Den har sitttofter, flytkuddar och också utrymme för en tvåhästars motor. Jollen kan också användas med segel och den har centerbord för att förbättra egenskaperna i vatten. Jollen ska nog ses som lämplig för en person, även om fabrikanten hävdar att den också lämpar sig för två, vilket vi provade. Hallå där, gillade du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.
Hallå där, gillade du det här klippet, då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.